varför vi måste stiga upp så här tidigt för? Bara för att vi ska kolla en massa tavlor. Just det. Innan din pappa gav dem tavlan var vi åtminstone vakna när vi tittar på dem. Det minsta vi kan göra som tack är en liten specialvisning innan det blir fullt med folk här. Ja, men sen så vill jag titta på Eiffeltornet. Nämen. Va? Men vad är det frågan om? Alla tavlorna är ju filmvända. Bak och fram. Vad häftigt, det här slår ju Eiffeltornet. Men varför lägger ni jobb på att vända på tavlorna? Det är helt otroligt där. Men varför? Jag fattar inte hur de kunde komma in. Gott! Vad är det? Tror du att de är kvar här? Ja. Hörru buddy, har du lust att ta skott och tib av Eiffeltornet? Det är något konstigt som pågår här. Blir det bråk så vill jag inte att de ska råka illa ut. Bästa sätt att se till att de inte råkar illa ut är att låsa in dem. Eiffeltornet var det. Okej, grabbar. Då så. Eiffeltornet. Va? Eiffeltornet? Toppen! Nu. Jo, det här är en bit av floden. Det är alltså slutet av Boulevard Saint-Michel. Herre, vad håller du på med? Jag får inte den här biten att passa någonstans. Men ser du inte att du håller den upp och ner, din idiot? Till och med du borde ju ha sett att det föreställer... Har du glömt bort hur man lägger pussel, Mayhem? Här är de sista bitarna. Får jag dem? Jag kan inte fatta varför vi inte tog med oss några tavlor när vi ändå var på museet igår. Varenda tavla är ju värd miljoner. Det är för lätt att åka fast när polisen börjar leta efter konsttjuvar. Hjälp vad vi kommer att tjäna på den här planen. Så kan vi köpa hela Louvren och varenda tavla som är där. Men vad nu då? Tänker ni gå och köpa en massa tavlor? Sådär. Där har de gömt fjärrkontrollen. Hörde du? Nu tar du och fixar den där fjärrkontrollen omedelbart. Okej. Det måste gå fort, annars hinner polisen hitta på något. Nu ska vi se. Den här gatan ligger här, så... Det är otroligt vilket enormt drag det är den här kärran. Du, är det långt kvar till Eiffeltornet? Nej då, det är inte långt kvar. Eller hur, Tibo? Låt mig se. Kan vi inte stanna där ett tag? Snälla. Har inte du ätit någon frukost? Jo, men det var ju för en halvtimme sen. Det är otroligt. Varsågod. Tack så mycket. Får jag titta på den där kartan, T-Bob? Jag tror inte ens vi är i närheten av Eiffeltornet. Jag ska nog se till att vi kommer dit. Jag vet precis hur vi ska köra. Tänk om. Det är inget snack om att det var Venom. Däger skulle jag känna igen även om det var Bäckmör. Inget att bli överraskad över i alla fall.
jag har också hittat något. Men jag tar och går in och ser mig omkring lite nu. Okej, men jag kommer över så fort jag kan. Men håll skott på T-Bob därifrån. Okej. Tror ni att ni kan hitta Eiffeltornet själva? Jag har en del grejer jag måste göra. Är det något som vi kan hjälpa till med? Hörru du, när vi hjälper till slutar det alltid med att vi behöver hjälp själva. Nu letar vi rätt på Eiffeltornet istället. Med dig som kartläsare måste vi absolut ha hjälp. Det är faktiskt synd att behöva gömma en så vacker luna. Men jag måste. Sjutton också vad ful jag är. Kortet har du ju redan spelat, ju. I förra spelet, ja. Vilket dösnack, du tog ju min dam med det. Kan ni inte hitta på något annat än att lura av varandra småpengar? Vad är det nu då? Du skulle ju fixa det där. Jag glömde kartan. Glömde kartan? Du skulle väl glömma huvudet om det inte var fastspikat. Vilket huvud? Snabbare på! Fattar du inte att det är bråttom, va? Va? Hör du! Vad håller jag på med här inne? Va? Du! Är du fortfarande kvar? Se till att du går undan nu här, för vi har inte hela dagen på oss. Stopp! Stanna! Var är han? När jag får ta på en sönska. Efter honom! Han är spion! Han såg kartan! Ta honom! A4 stilett. Byter mask nu. Det är mask. De är ute efter oss. Vi måste genomföra planen nu. Annars missar vi alltihop. Ja, det hade varit tråkigt att sluta som grillspett. Du har ingen aning om vad jag såg där inne. Den här? Nej, men hur fick du tag i den? Vad är det för karta? Jag satte ihop den på samma sätt som Mayhem gjorde. Med
Jag hjälper dem vända tavlorna på museet. Ja. Titta här. Under andra världskriget gömde franska motståndsrörelsen dessa tavlor så att Hitler inte skulle ta dem. Under den tyska ockupationen placerade Hitler ett antal bomber i Paris avloppssystem. Hans avsikt var att spränga Paris om de allierade intog staden. Bomberna skulle fjärrutlösas med den här kontrollen. En kort voxradio gömd i en sluten bunker. Det är en föregångare till vår egen fjärrkontroll. En motståndsman fick reda på var bomberna gömt och skrev det på baksidan av de gömda tavlorna. Varför skrev han där? Förmodligen så fanns det inget annat han kunde skriva på just då. Men man hittade aldrig kontrollen. Och sen så glömde man bort allting. Det är alltså den som Venom letar efter. Just det. Om de hittar den först så har de möjligheten att få hela Paris under sin kontroll. Men vad är fjärrkontrollen då? Någonstans i avloppssystemet. Och det var härifrån Venom tog sig upp i museet. Och som vi hörde på datorn så var fjärrkontrollen gömd i en sluten bunker någonstans här omkring. Då är vi järnet. Det är Venom! Varför har ni så bråttom? Råttorna håller sig alltid i närheten av osten. Och osten skulle alltså vara med. Vilken efterhängsen råtta. Vart tog han vägen någonstans? Den där måste vi nog ta och kyla av lite. Ja. Ta på dig flytvästen nästa gång. Eiffeltornet ska ligga här någonstans i närheten. Det har du sagt i en halvtimme nu. Vänta lite till, Bob. Kolla här. Det här måste vara avloppstunnlarna. Det här måste vi ju kolla, ju. Aldrig i livet. Det är ju alldeles mörkt här inne. Nämen. Det kan redan vara för sent. Dessutom, kanske han behöver hjälp. Skulle han behöva vår hjälp? Här är den. Nu kan jag förstöra hela Paris genom att trycka på en knapp. Vi måste ha hittat den. Vi måste ha tag på dem. Okej, vi ska ta dem. Pappa, det är jag. Jag har hittat Vennos bil. Den är parkerad vid avloppstunneln vid floden. Scott, lyssna här nu. Ni sticker därifrån med en gång. Det är en order. Ta er till Eiffeltornet där ni är säkra. Är det uppfattat? Ja, men... Du hörde väl vad han sa för 17. Nu sticker vi till Eiffeltornet när det är lugnt och skönt. Tänk på mig, buddy.
Alla vet var Mayhem kom in någonstans och vi kan fortfarande få tag på dem. Lystring alla invånare i Paris. Det här är Venom. Hela ert avloppssystem är minerat med bomber. Om en timme vill jag ha $1 miljard, annars förvandlar jag hela stan till en grushög. Jag har ingen chans att hitta eller desarmera bomberna i tid. De är snabbare på dem. Nej, men titta där. Den här gången får du inte tag på mig. Buddy, jag kan inte uppehålla dem så länge till. Kommer de undan nu så får vi ingen chans att stoppa dem från att spränga stan. Vi har bara en enda chans. Nu ska jag göra slut på det för gott. Pappa! Nu! Genomskinlig mask på! Just det, gubbe, du har bilen. Melissa, Rex, Dagger, vi sticker härifrån. Efter dem, Mask. Låt dem inte komma undan nu. Nej, kom tillbaka. Låt dem komma undan. Hörde du? Ja visst, vi tar hand om Venom senare. Nu tar du hand om henne. Okej. Blindflygare påslagna. Du skulle ha följt efter dem. Vi hade klarat oss. Känner jag Venom rätt så blir det fler tillfällen. Då så, det var det. Bomben har blivit oskadliggjorda, Eiffeltornet har reparerats och fjärrkontrollen har blivit en ny attraktion på Krigsmuseet. Vi har ett par dagar kvar här i Paris. Är det något speciellt ni vill se? Jag skulle gärna vilja se Caspar. Caspar? Hörru du, får jag ta och titta på den här kartan? Inte så konstigt att du hade svårt att hitta Eiffeltornet. Det här är ju en karta över Algeriet, inte Paris. Jaha, det enda som blev skadat, det var ju ditt laboratorium. Oj, tänk om inte jag hade haft telefonnumret till brandkåren uppskrivet i min telefonbok. Då hade det gått illa.